Tobias, 17 år, var svårt sjuk i en blodbristsjukdom. Han behövde blod och stamceller som var ytterst ovanliga. De fanns någonstans men ingen visste var. Så Tobias dog. Hans föräldrar hanterade sin sorg väldigt kreativt genom att fondera pengar till det som nu kallas Tobias-registret. Och jag tänkte inleda dagens predikan med att läsa upp tankar från en person som heter Anna Wikström. Hon har skrivit på sin blogg: när jag förstod hur svårt det var att hitta en donator med rätt vävnadstyp kändes det självklart. Det kändes värdefullt att kunna rädda ett liv. Nyligen fick jag ett brev hemskickat från Tobias-registret. Nu finns det någon som kanske behöver mina stamceller, tänkte hon. Ring så snart du kan, stod det. Och jag ringde direkt. Det var en häftig känsla. Tänk att jag får chansen. Omskakande var det. Plötsligt var det verklighet. Tankar for genom huvudet. Är jag verkligen säker på att jag vill? Kommer det göra ont eller riskfyllt? Och vem är det som behöver just min hjälp? Det var spännande att veta att det var en kvinna från USA som skulle få mina stamceller. Jag bestämde mig för att jag gör det här. Jag ska donera. Och nu får jag ge chansen till en människa, till ett nytt liv. Jag tänkte att den som behöver min hjälp är ju kanske någons fru eller pappa, någons dotter eller morfar. Att hjälpa någon att överleva är ju också att vara med och förhindra att någon mister nära anhörig. Dessutom kände jag mig lite utvald. Prover med hälsodeklaration, lungröntgen, läkare, EKG. Nu blev det akut. Patientens sjukhus vill agera snabbt. In på Akademiska sjukhuset här i Uppsala, där själva stamcellsskörden sedan skulle ske. Fortfarande kan jag dra mig ur. Men allt visar sig vara okej, så jag fullföljer. Sprutor, och jag som är rädd för sprutor. 2 gånger om dagen får jag hormon för att öka produktionen av blodkroppar och locka ut stamcellerna ur sina hålor i benmärgen. För sent att ångra sig det nu. Vilket ansvar! Nu har patienten påbörjat sin tuffa behandling där immunförsvaret helt slås ut för att hon ska kunna bygga upp ett helt nytt med hjälp av mina stamceller. In på blodmottagningen, nåla överallt. En maskin vaskar fram stamceller ur mitt blod från ena armen och leder sen tillbaka in i den andra. Det var ovant att ligga så stilla. Påsen med mina celler får iväg med kuriren på flyget till USA. Jag tänker väldigt mycket på patienten. En människa som jag inte känner. Och ändå som jag ska vara med och påverka. Hur mår hon nu? Efteråt så kändes det fantastiskt. Jag kände att jag fick göra en insats. Väntade med spänning på att få höra hur det hade gått. Bara några dagar efteråt fick jag ett brev på posten. Patienten och hennes make sedan 40 år ville tacka mig för insatsen. För ett fortsatt liv tillsammans. Nu får jag fortsätta att leka med mina barnbarn, hade hon skrivit. Och jag fick tårar i ögonen nästan när jag läste det. Jag fick en vacker ängel i trä som nu står på en hylla och påminner mig om vad jag fått vara med om. Jag skulle vilja träffa henne. Det känns så starkt att ha den här länken till en annan människa. Att hon kanske inte hade levat idag utan min hjälp.
Denna berättelse tycker jag är helt fantastisk. En människa offrar sig för en annan, trots risker, trots lidande, trots att hon inte alls känner mottagaren. Detta är ett ganska enkelt exempel att förstå hur det fungerar rent praktiskt, men svårt att begripa hur hon egentligen kan. Exemplet i dagens evangelietext från Johannes 11 är nästan tvärtom. Svårt att förstå hur det praktiskt fungerar, men lätt att begripa att Gud självklart kan göra något sådant för oss. Fyra frågor har väckts hos mig när jag förberett denna predikan. Hur ska man på 10 minuter i en predikan kunna förklara Guds himmelska frälsargärning med sådana här begrepp som försoning, blod, offer, Johannes 3:16, koppar, ormar? 2. Varför skulle Gud överhuvudtaget göra det så krångligt? Varför inte bara ta bort synden och skippa blodet? 3. Vi har hört den här berättelsen så väldigt, väldigt många gånger. Så många gånger att den nästan har tappat i värde. Ty så älskade Gud världen, och så vidare och så vidare. Och så 4. Den här gamla testamentliga referensramen med offerkulten och djurhållningsliknelserna, de är ju nästan helt främmande för oss idag. Jag behöver hjälp, både av er som sitter här. Så om jag helt misslyckas i dagens predikan, hjälp mig att förklara för varandra under kyrkaffet eller på vägen ut. Och så fick jag också lite hjälp av en amerikansk präst och författare som heter Max Lucado. Han skrev: du kan vara anständig, du kan betala dina skatter, skjutsa dina barn och sova med gott samvete. Men utan Kristus, utan Gud, är du inte helig. Så hur kan du då komma till himlen? Tro bara, säger han. Acceptera att allt redan är avklarat. Det som Jesus gjorde på korset. Acceptera Jesu godhet. Överge dina egna strävanden och acceptera det han redan har gjort. Överge din egen anständighet. Acceptera hans. Stå inför Gud i hans namn. Stå inte i ditt eget namn. Är det så lätt? Nej. Det är inget som kan kallas lätt i detta. Korset var tungt. Blodet var äkta. Priset var omåttligt. Det skulle ha gjort dig och mig bankrutta, knäsvaga, tvivlande och kanske springande därifrån. Så Gud betalar för oss istället. Kalla det enkelt, kalla det en gåva. Jag tror inte att det är lätt. Vi får snarare kalla det vad det verkligen är. Nåd. Nåd. Vi har alltså idag ett inverterat Tobiasregister i dagens tema. Försoningen blir ett Jesusregister. Vi har alltså fått vår diagnos ställd. Vi är ganska så hjälplösa och dömda om inte få hjälp. På kyrkspråk kallas det att vi är syndare. Vi har så att säga fått vår benmärg förgiftad med ondska, egoism, bortvändhet från det goda. Men tack vare Guds donation till hela mänskligheten, inte nålar utan spikar,
Tack vare dessa spiker så får vi skriva upp vår intresseanmälan i Jesus register. I dagens evangelietext så stod det ju: Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle räddas genom honom. Alla som vill får alltså ta del av Guds försonande blodgivning. Guds livgivande stamceller som rensar bort synd och stärker vårt nya immunförsvar. Och så får vi dessutom vaska in Guds nåderika benmärg. Blir det lättare att förstå? Kanske. Kanske inte. Men tänk att vi ändå får räknas in i Guds himmelska Jesusregister.